Irma Slechtosalos oväntade puss med David Hellenius. Irma Lehtosalo gör minst sagt stor succé tillsammans med sonen Marco Markoolio Lehtosalo. Under måndagens Kristallengala bjöd hon även på en puss tillsammans med David Hellenius. Sedan programmet Marco Irma hade premiär i vintras på TV4, har Marco Markoolio Lehtosalos mamma Irma Lehtosalo, 67, blivit en favorit hemma i TV-sofforna. Det är inte bara i TV-rutan som Irma blivit en folkkär profil. Efter programsuccén gör hon nu även karriär på sina sociala medier där hon visar upp livet i det nyrenoverade huset. Irma Lehtosalos oväntade puss med David Hellenius på röda mattan. Under måndagskvällen gick Kristallen av stapeln på Cirkus i Stockholm. Galan som går ut på att hylla och prisa TV-Sverige. Och självklart var allas vår favorit Irma på plats. Hon och sonen Markoolio var nämligen nominerade till bästa realityprogram, något som de även såg till att kamma hem en kristall för. En annan som också var nominerad var David Hellenius, 49, som hade chansen att kamma hem titeln årets manliga programledare, vilket skulle innebära hans 10:e kristallenstatyett. Någon som såg till att stötta David på Instagram var självaste Irma, som dessutom fick en puss av TV4-profilen. Det är i en video på Story som Irma uppmanar sina följare till att rösta på David till årets manliga programledare. Rösta på David så han får bli mallig, skriver Irma på Instagram. Något som David svarade på med att ge Irma en puss på kinden. Markoolio om bråken med mamma Irma, ryker ihop. Irma och Markoolio håller för tillfället på att spela in den andra säsongen av Marco och Irma, och till hösten är radarparet även aktuella i tv-succén Smartare än en femteklassare. Med bara några veckor kvar till premiären gästade Markoolio nyligen Nyhetsmorgon där han berättade mer om relationen till sin mamma. Jag sa till morsan att det känns som att vi mer är som syskon nu. Vi har väldigt hård jargong och så där. Vi har ganska jobbig tid från när jag växte upp och så där gemensamt så det är väldigt skönt att det ser ut så här idag, sa Markoolio i programmet. Men trots att relationen verkar vara bättre än någonsin finns det stunder då de fortfarande ryker ihop och bråkar en hel del, men att hans arbete med mamma Irma läker såren från barndomen. Det tror jag absolut, och jag får umgås mycket med morsan, det är roligt. Hon är rolig, men sen ryker vi ihop mycket också, det är ganska hård kärlek. Vi ryker ihop och folk tänker oh herregud nu kommer de inte prata med varandra på ett år men så blåser det över efter 5 minuter.